Du har satt ett frö som gror. Jag vet inte titeln på, på sången men det var i alla fall första strofen i refrängen. Och det anknyter precis till det jag ska tala om idag. Jag ska tala om kraften i Guds rike, kraften i sådden. Härligt, ska vi stå upp tillsammans allesammans? Och sen ska vi läsa ifrån Marcus evangeliet, det fjärde kapitlet och versarna 26 till 34. Då står det så här, och han sade, med Guds rike är det som när en man har fått ut utsädet i jorden. Han sover och stiger upp, dagar och nätter går och säden gror och växer. Han vet inte hur. Av sig själv bär jorden gröda. Först strå, så ax, så moget vete i axet. Men när grödan är mogen låter han skäran gå, för skördetiden är inne. Och han sa, vad ska vi likna Guds rike vid? Vad ska vi använda för bild? Det är som ett senapskorn, som är det minsta av alla frön här på jorden, men när man sår det när man sår det, men när det har såtts skjuter det upp och blir större än alla örter och får så stora grenar att himmelens fåglar kan bygga bo i det skugga. Men många sådana liknelser förkunnade han ordet för dem, så långt nu de kunde fatta det. Han talade bara i liknelse till dem, men när han hade blivit ensam med lärjungarna förklarade han allt. Ska vi be en bön tillsammans? Herre, vi tackar dig för ditt ord som är levande och verksamt, som skiljer själ och andeben och märg och som blottlägger våra hjärtan våra tankar och vårt uppsåt. Vi tackar dig för kraften i ordet, här, i sådden som när den träffar våra liv gör någonting med oss. Så vi ber dig att det skulle ske också i den här gudstjänsten, att det ord vi läser, sångerna vi lyssnar på, bönerna vi ber, att det fick liksom Låsa upp någonting, ett nytt rum i våra hjärtan Herre. Vi ber dig Gud, kom oss nära. Heligande hjälp oss att förstå, att kunna öppna våra hjärtan och vi tackar dig för din närvaro genom allt. Amen. Varsågod och sitt ner. Vad ska vi likna Guds rike vid? Vad ska vi använda för bild? Ja, Jesus ser vi ju i evangelierna är ju en mästare på att tala i bilder, i liknelser. Ibland kan man tycka att han talar i gåtor. Men de här liknelserna som anknyter till saker och ting som människor förstår utifrån sin vardag. Även om en del saker han anknyter till kanske inte är så relevanta i vårt vardagsliv så tror jag att detta med sådd och skörd, även om du inte är liksom, har ett växthus hemma eller är bonde och har en gård och sköter om det på det sättet så har vi alla sått liksom gräs på förskolan eller vi har planterat några tomatplanter eller vi har gjort någonting. Och vi kan ju se detta så tydligt nu när våren Snart säger jag, för jag längtar så febrilt efter att värmen ska komma, att det ska börja spira och att saker och ting ska börja växa. Sådd och skörd. Med liknelserna så finns det ju djup också. Det är så att en liknelse, den kommer ju till oss där vi finns i vårt liv. Och den kan betyda någonting just idag för mig och för någonting för dig. Men sen så kommer livet in i ett annat skede. Då kan samma liknelse få liksom en djupare betydelse. Och Det är som att det där pågår hela tiden genom hela livet oavsett hur mycket erfarenhet jag har. Om jag är ny i tron eller om jag är, så har mognat i min tro och har liksom vandrat med Jesus länge så kan liknelserna ändå betyda något viktigt för mig. Han talade bara i liknelse till dem, men när han hade blivit ensam med lärjungarna så förklarade han allt. Åh vad jag skulle vilja vara där. Få liksom krypa in i det där rummet, eller gå in i det där rummet, där Jesus sitter med de tolv och kvinnorna som följer och ett gäng andra. De, de var ju liksom ett helt sällskap som drog omkring från stad till stad och Jesus undervisade. Här var det nog mycket folk som lyssnade. Men så gick han undan och så satte de sig ner och så började de ställa sina frågor och Jesus började förklara och de förstod inte riktigt. De ställde en ny fråga och de började förklara igen och så började ljuset att komma utifrån vad Jesus egentligen menade. Jag tror att det där samtalet är väldigt viktigt. Vi öppnar snart en alfakurs. Vi kommer att bli tydligare med våra hemgrupper för att erbjuda alla som vill en möjlighet att mötas. För det där samtalet, när vi får ställa frågor det är inte så enkelt med livet. Det är inte så enkelt med Bibeln. Vi behöver samtala. Men i det samtalet så är det inte bara ett medmänskligt samtal mellan två personer, utan i det så finns också den helige Ande, Hjälparen, som ger oss ljus och anden är med oss hela tiden. Så anden hjälper att förstå men vi behöver också samtala tillsammans. Tre saker som jag vill lyfta fram utifrån den här texten idag. Och det första är att det är en enorm kraft i det där lilla fröet. När Jesus använder bilden och säger att Guds rike är som ett frö, då tänker man så här. Man skulle ju vilja att han sa att Guds rike är som en ångvält eller Guds rike är som ett dån eller Guds rike är som någon, liksom sånt där stort och maffigt. Men han använder bilden av att Guds rike är som ett frö. Ett litet frö. Som om vi tappar dig på marken så liksom ser vi det knappt. Men i det där fröet så finns potentialen till att någonting helt fantastiskt kan växa fram. Det där fröet av Guds rike det är evangeliet om Jesus Kristus. Att han har dött på korset för dig och mig, att han har tagit våra synder på sig. Att den skuld som vilar över oss, att den skam som jag dras med genom livet, den där ryggsäcken som jag har, att den har Jesus tagit på sig. är Egentligen helt obegripligt. För så funkar ju inte vårt samhälle i övrigt. Har jag begått ett brott så får jag ett straff om rättsväsendet fungerar som det ska. Och så får jag sona mitt brott, sen är jag skuldfri. Men så funkar det inte i Guds rike. Det kommer som ett litet frö med kraft att bryta bojorna, att ge mig frihet, att ge mig glädje, att ge mig frid på insidan. Och det som är min skuld, det som är mina fel, det tar Jesus på korset och bär det i mitt ställe och sonar mina brott. Bibeln säger att vi alla är syndare. Och det definieras inte först och främst av alla olika saker vi har gjort utan synden definieras av att missa målet eller att inte vara vänd mot Kristus. Det är därför som Petrus sa det vi läste tidigare i Apostlagärningarna 2 att omvänd er, alltså vänd er mot Kristus. Där finns potentialen till att bryta skulden, skammen och friden och friheten kommer. Det är väl härligt? Så det finns kraft i sodden. Det är det första. Växandet, att, att sådden växer, är ju ett enda stort mirakel. Och det Jesus vill göra tydligt är att med tillväxten utifrån att fröet kommer i jorden så är det väldigt lite som vi kan påverka. Det finns en annan liknelse där Jesus talar om olika jordmåner, Alltså hur bearbetad jorden är. Om det är liksom uppluckrat, om det finns näring, om det finns vatten. klart, de sakerna påverkar. Men processen i fröet, den äger Gud helt och hållet. Vi sår, Gud verkar och vi skördar. Det är som ett samarbete, en växelverkan mellan det vi gör och det Gud gör. Både när vi vill berätta för någon annan, när vi vill så in evangeliet i vår familj, i våra barn, i våra släktingar, i våra vänner Liksom random människor på stan eller vad vi nu vill plantera ett frö, så sår vi men det är Gud som verkar. Sen kommer det en tid för skörd. Och Vi tror att vi är ansvariga för hela kedjan. Jag har mött ganska många människor som får en tro och så börjar man växa i sin tro och sen så börjar man lägga över mer och mer av ansvaret för utvecklingen i mitt liv på mig själv. Det är jag som måste göra. Och jag tror att Guds rike är så, att vi ska samarbeta med Gud. Men det finns också vila. Vad gör såningsmannen? Ja, han går hem och sover. När en man har fått utsäde i jorden, sen går han hem och sover. Och Han stiger upp, och dagar och nätter går. Och säden gror och den växer, och han vet inte hur. Ibland vet vi inte vart det tar vägen. Ja, men du kanske har varit ledare i någon grupp i kyrkan, kanske för länge sedan en del av oss, söndagsskolan eller i någon ungdomsgrupp. Eller. Man undrar, vad blev det av allt det där? all den där sodden som planterades? Var det förgäves? Nej. För Gud, han låter säden få gro och få växa och rätt vad det är en dag så är det moget för skörd och då låter han skäran gå. Det finns en vila i vår tro, det finns en tid för sådd men det finns också en tid för vila. Det finns en tid att arbeta men det finns också en tid för vila. Och Det kan gå i olika perioder. Det där är ju en period som sker varje dag. Det känner vi ju till. Vi behöver vår sömn och vi behöver liksom ha något vettigt att göra för att vi ska må bra. Men det är också i skeden i våra liv. Ibland så är det kanske lite mer sådd och vissa perioder är det lite mer vila. Och Gud vill leda dig i det. Växandet, det är ett mirakel. Gud gör det i våra hjärtan. Det tredje jag vill säga det är på vilket sätt vi kan så och hur sådden kommer till oss. Det är klart att vi kan dela det vi själva har med andra. Men det är också så att Gud vill göra saker i dig och mig och det finns ständigt nya frön som han vill placera i våra liv. Ett ord från Gud, från Bibeln. En hälsning, en sång, en erfarenhet, en situation som blir en sådd i våra liv, som gör något med oss och som vi kanske inte riktigt förstår vid det läget vad det betyder. Men över tid så ser vi att det där blev en sådd av Guds rike som växer fram till någonting fantastiskt. ett antal år sedan när jag var ganska ny som pastor så hade vi en kille som kom till kyrkan, som gick en kurs och jag förde en hel del samtal. Och han kom till tro, han fick en personlig tro med Jesus Kristus. Och Inför hans dop så satt vi och, och pratade lite grann om liksom, hans familj och vad han hade för liksom, rötter och bakgrund. Och, eh, han hade inga kristna föräldrar då. Liksom han kunde inte själv riktigt se, och inte jag heller, vad, vad, hur kom man in på detta? Liksom? Vad fick han tag i tanken att han skulle söka sig till kyrkan? Det kan man ju göra, det alltså, Gud kan ju leda, men så visar det sig att när han hade gått hem och pratat med sina föräldrar så berättade de att det fanns en farmors mor som var kristen och som hade skrivit i ett brev eller i en dagbok där hon hade nämnt hans namn de där sista åren hon levde och de första åren den här killen, när han hade fötts. Så det fanns ett fönster där. I De första ett, två, tre åren av hans liv så var det en farmors mor som hade bett böner för honom. En sådd. Du som ber, ge inte upp. Du som söker Gud och nämner namn inför honom. Du som ber för någon. Det kanske har gått Månad. Det kanske har gått år, det kanske är någon gammal kompis sen förr som du inte har sett på länge, men det liksom finns där som en bön som dyker upp då och då. Fortsätt att be, för det är en sådd. Den sådden låter Gud gro och växa och till slut så kommer det en skörd. Senapskornet. En, eh, Jesus säger att det är det minsta av alla frön. Jag googlade det någon gång. Det var visst tydligen inte så. Men det kanske var så långt hans ergonomis, eller ergonomiska eller vegetabiliska kunskaper sträckte sig. Jag vet inte. I alla fall är det ett väldigt litet frö. Och poängen är inte att det var det minsta fröet. Utan poängen är att det, det är så litet att det känns som att liksom, man, man måste vara väldigt varsam med det. Och sen liksom ner med det i jorden. Och när det kommer ner i jorden så växer det upp till någonting fantastiskt så att himmelens fåglar kommer och bygger bo i liksom lövverket och grenverket. En fantastisk bild på det som Gud gör utifrån den här sådden som är sådd, Tobias. Så växer någonting upp och på de där grenarna i ditt liv och i alla svåra liv så kommer himmelens välsignelser och liksom placera sitt bo där. Salm 126 och 5 säger att den som sår under tårar ska skörda med jubel. Vi som ber för våra barn, vi vet vad det där innebär. Att så med tårar. Vi som ber för en vän eller vi som ber för liksom, arbete på missionsfältet som ligger så djupt i våra hjärtan. Vi vet vad det där innebär att så med tårar. När man liksom inte kan bärga sig, man vill stoppa ner fröet nu och sen nästa dag så vill man komma liksom och skörda plantan. Man är så otålig, man vill att det ska ske nu. Men vi sår med tårar och så får vi skörda med jubel och jag tänker att den där sådden är ibland ett ensamarbete. Men när vi skördar så blir det någonting som vi kan dela med varandra och det blir en gemensam glädje. Jag tänker på dig idag Emma, när du låter döpa dig eller Anders som döpte sig förra söndagen. Eller Janne och Danne som döpte sig för någon månad sedan. Kanske blir det så att vi har dopförrättning nästa vecka igen. Och du som ännu inte är döpt, men som har en tro, kom gärna och prata med oss så ska vi hjälpa dig på vägen. För vi kan ha dop varje söndag. Det blir dyrt med vattnet, men det är det värt. Kanske får göra så att alla får ta med sig en hink varmvatten hemifrån, så vi delar liksom på, på bördan. Eller så får vi köra kallt vatten. Ja, det var jag med om en gång. det funkade inte den där värmegrejen, så det var typ så här 14 grader tror jag, i vattnet. Det gick ju bra för dem som döptes, men vi var flera dopkandidater och jag stod där och... Ja, det gick bra. Det gick bra. För var det en annan predikant som berättade. Det var en, en kille som hade kommit till tro. Och... Nej, men han såg väl ut lite som dig, Danne, om man nu får säga så. Men liksom, biffig kille, tatueringar och har liksom ja, så. med lite grann i livet. Och så ställde han frågan, du, hur, länge, hur, hur länge ska man vara i vattnet? Och så sa predikanten att du, det beror helt på hur, länge du, hur mycket du har syndat. Och man såg att han blev alldeles likblek i ansiktet. Tänkte han skulle vara där i flera timmar liksom. Vi sår genom att dela evangelium med andra. Vi sår genom att umgås med Gud, läsa Guds ord. Vi sår genom att be för andra människor. Vi sår också genom att ge uppmuntran. Du vet Att bara krama om varandra och säga vad roligt att du är här. Vad kul att se dig. Det kan göra veckan, det kan göra så mycket. Det kan vara liksom skillnaden på att Gå åt ett håll eller ett annat håll. Ja, men Är det en Guds rikes Ja, sannoliken. Att bli omfamnad, att bli innesluten, att få känna att här finns det plats för mig. Det är en god sodd. Vi har mycket platser kvar här i kyrkan och vi har ner läktare som står tomma uppe. Så det finns plats för många i våran kyrka. Och när det blir fullt så gör vi en ny gudstjänst bara. Eller bygger en ny kyrka. Så er sådd i rättfärdighet, säger Hosea. Skörda efter kärlekens lag. Bryt er ny mark. För att kunna så behöver man ibland bryta marken. Såningsmannen som gick ut han slängde sådden lite överallt och en del hamnade på de steniga ställena. En del hamnade på vägkanten, en del hamnade bland tistlarna och ogräset. Men en del föll i god jord och den goda jorden den var förmodligen bearbetad. Så när vi ber, när vi ger uppmuntran, när vi omfamnar människor så händer någonting med jordmånen som gör att livet blir mottagligt för vetekornet. Ytterligare en sak. Som Jesus säger i Johannes kapitel 12, Det här är ju strax innan han går in i Getsemane och håller sitt avskedstal, så börjar han tala om vetekornet som måste ner i marken och dö. Och när det har dött så får det nytt liv. När Jesus talar om det, så talar han om sig själv, vad han alldeles strax ska göra när han ger sitt liv, när han dör på korset. Och genom den döden så kommer livet till seger. Men så säger han också i den passagen att det är likadant för er som vill följa mig. Ibland är det någonting i våra liv som behöver dö för att livet ska springa fram med full kraft. Det handlar om att släppa taget, det handlar om att vara beredd att det också finns ett pris och uppoffringar. Inte så att vi gör det för att få försoning och förlåtelse men i efterföljelsen för att gå Guds vägar. Så ibland så finns det ett korn i våra liv som måste vara berett att hamna i jorden och dö för att ur det så ska någonting nytt komma. Att följa Jesus det är att ta emot. Det är han som gör det, vi är mottagare. Men att följa Jesus handlar också om att överlåta sitt liv i hans händer. Att vara beredd att låta mitt vetekorn, vad det nu handlar om i ditt liv... Om det handlar om ett vägval, om det handlar om att göra faktiskt det du vet är rätt men som inte riktigt har kommit till stånd. Herre, hjälp mig att göra det jag vet är rätt! att låta det få komma ner i jorden och dö för att livet ska spira och växa fram. Till sist, fortsätt att så, fortsätt att be Fortsätt att dela ditt vittnesbörd, det Gud har gjort i ditt liv. Fortsätt att omfamna, omsluta, fortsätt att tro på människor i din omgivning. Fortsätt att ge. Även om sådden sås med tårar så kommer det en dag då vi ska få skörda. ska vi be tillsammans. Herre, vi tackar dig för din godhet och din nåd. Vi tackar dig, Jesus, för evangeliets kraft, här. Tack för det där ordet om att du älskar oss, som är en sådd som hamnar i våra hjärtan och våra liv och som har sprängkraft, som har växtkraft, herre. Och Jag bara ber dig, Gud, för all den sådd som finns i det här rummet, Gud allt det vi har tagit emot, allt det vi har fått in i våra liv. Låt det få växa och bära frukt vi ber dig. Och så ber jag dig Gud att vi skulle hålla ut och våga och vilja fortsätta att så i vår omgivning. Tack för vad du vill göra Herre. Tack för dina planer Gud. Och Vi tackar dig Herre för att vi också får jubla i den skörd som vi kan se tillsammans Herre. I Jesu namn vi ber. Amen.